välkommen Jessica. Tack Hasse. Du tar hand om showen imorgon, söndag. Det gör jag. Vi har ett jättebra program på gång. Det händer massor i programmet kan jag säga. Thomas Brolin kommer på besök bland annat. Han är min söndagsgäst och han ska prata mycket om sin gode vän Claes Ingesson som ju förlorade kampen mot cancern i veckan. Och de var ju bägge två med i det här fantastiska 94-laget. Det är en sommar vi aldrig glömmer och den kommer vi förstås också att snacka om. Och även Thomas egen karriär. Det här är väl efter han har avslutat sin karriär, de här bilderna vi ser nu. Han såg glad ut ändå. Han såg glad ut ändå. Så han är min söndagsgäst. Sen ska vi också prata om den här nya nätdrogen Spice. Just det, det har varit mycket prat om det nu. Ja, precis. Det har ju redan varit flera dödsfall där. Ja, och nu i natt var det någon, flera stycken som hade fått söka akutvård, hörde jag. Oj, det måste jag läsa in mig på. Det har jag missat. Men som sagt, det har varit flera dödsfall och sjukdomsfall som har orsakats av den här Spice-drogen som är lätt att få tag i på nätet. Den är billig och det har exploderat bland ungdomar. Mm. Men vi ska få träffa Malin som blev beroende av Spice. Och ja, det tog nästan henne. Liv. Hon försökte ta livet av sig två gånger, men idag så är hon ren. Vi ska också få träffa Stefan som fick 3 hjärnblödningar på 9 dagar. Oj! Det är du. Så han har verkligen kämpat sig tillbaka till livet. Och stroke, det är ämnet i Fråga söndag. Så om man har frågor om stroke så kan man skicka dem till nyhetsmorgon@tv4.se redan nu. Och stroke är ju ingenting som bara drabbar gamla eller sjuka människor, utan man kan drabbas även om man är ung och till synes frisk. Och så kommer han och Amanda hit också.